Hej hörni, jag ber redan om nu om ursäkt för alla ljud som ni hör i bakgrunden. Det är fåglar, det är bilar, det är barn. Jag ska ta en bild på hur ni står. Alltså det är staplat på kastruller. Det är också en haul i ett kök. Vad ska vi göra? Och det är egentligen fortfarande för kort. Så börjar kylen låta på alla bilar. Anledningen till att det inte har kommit en video på ett tag är för att vi har typ inte varit på något bra ställe. Alltså den senaste veckan har vi spenderat här i Puerto Limón, som är visat på kartan som är på den karibiska kusten. Och vi har varit på andra sidan, Costa Rica innan, där det är mer turister. Och här är inte det. Vi visste att det fanns två städer på karibiska sidan som vi hade hört talas om. Inte gjort jättemycket research. Och det är Puerto Limón och Puerto Viejo. Och då bokade vi en vecka i Puerto Limón, för vi trodde att det var bra. Det har inte alls varit speciellt bra. Vi bor lite mitt ute ingenstans. Jag har inte sett en endaste turist på hela det här stället, vilket är fine. Jag och Michelle sticker ut här, om man säger så. Alltså det är aldrig så många som har ropat efter mig, tutat på mig, alltså sådär. Man tröttnar till slut, alltså det är så tråkigt. Folk glor, för vi ser liksom inte ut som alla andra här. Och de är väl inte vana med två blondiner som springer runt liksom. Då har vi dock hittat ett hotell med en pool som vi har betalat för att få bad i. Ni kan ju få se lite vad vi har lagt upp, men det är liksom den här veckan. Men idag ska vi åka till Puerto Viejo, som är en annan stad som tydligen är lite bättre och har fler turister och lite finare och så. Så dit kommer vi åka och hänga där i 5 dagar. Och där kommer det komma en vlogg. Så i och med att det inte blir någon vlogg den här veckan, så tänkte jag skulle göra en haul, för jag har ändå koppat den lite granna nu när vi har varit här i Costa Rica. Jag har varit här i 5,5 vecka nu, och jag har 3,5 vecka kvar. Och det går så fort, det går så fort. Så jag tänkte helt enkelt visa vad jag hunnit köpa nu. Och sen kommer jag säkert köpa en hel del liksom när jag väl ska hem. Nu vill man inte köpa för mycket, för man ska bära runt på det. Och för att göra den här videon lite rolig, så tänkte jag göra en liten lookbook style. Så att jag har filmat outfitsen lite innan, så jag hoppas att ni tycker att det är skojigt. Men vi kan börja med att de har jättemånga butiker här, och speciellt i San José när vi var där. Alla kostar 600 colones, och 600 colones det är typ 7-8 kronor. Och då köpte jag först de här glajerna som jag har lagt upp några bilder på Instagram, som ni kan se. Ni borde följa mig på Instagram om ni inte redan gör det. De ser ut så här. Tycker att de var väldigt coola. Nej, men jag tycker de var väldigt coola. Problemet är att de har styrka. Så jag kan typ inte använda dem. Alltså jag köpte dem verkligen för en bild. Och det blev en fin bild, så det var värt 5 kronor, eller 6 kronor liksom. Och de är väldigt fina, men de har liksom styrka plus 1, så att där kan man se väldigt tydligt. Men på lång sikt så är det väldigt suddigt. Men ja, jag tyckte ändå att det var ett bra köp. En annan grej som jag fyndar på en sån här butik är en BH. Alltså en BH för 7 kronor då. Det är helt sinnssjukt. Och så här ser den ut, alltså den är fett fin. Den är rosa, spets, och sen gul på kanterna, och sen har den en bygel. Och passar jättebra. Fanns i min storlek typ liksom 8 kronor. Så skojigt. Och sen kan jag visa er det som jag köpte på Forever 21 när Michelle och jag var där. För vi hyrde ju bil ett tag. Och då så passade vi på, för när vi såg ett köpcentrum så såg vi att Bershka fanns där inne, så blev väldigt taggade. Och då hittade jag Forever 21 och hittade två jättefina klänningar som jag behövde köpa. Även om jag inte behöver några fler klänningar, även om jag typ inte har någon plats. Och den första klänningen är så söt, det är som en rosa picknickfilt med lite knut här. Och sen så ser den bara ut så. Har volanger hela vägen ner, och sen lite så här. Och sen är det liksom dubbeltyg. Den är så gullig, jag känner mig så fin när jag har den här på mig. Och kanske typ 10 år yngre. Men jag tycker verkligen om den så himla mycket. Och jag tror att den här kostade 190 svenska kronor eller någonting. Så det var ju sjukt värt. Och den andra klänningen från Forever 21 är så fin. Jag tänker mig att jag ska på mig den här på en fin middag eller en dejt här. Så vi får väl se om någon löser det till mig. Så här ser den ut i alla fall. Den är i siden och jättefin såhär bronsigt orange material som är fin nu när man äntligen har blivit lite brun. Har en liten sån här cowl neck, tror jag man kallar det. Som är lite så. Och sen är den bara lång. Ändå figurnära, men ändå inte för figurnära. Och sen går den ner på vaden liksom. Och jag tycker verkligen att den här är så fin och liksom smickrande på. Och den här kostade också bara 200 kronor på Forever 21. Men jag kan tänka mig att det blir en runda till på Forever 21 innan jag åker hem till Sverige. Get
to know your short-term friends. You only talk to till summer ends. The best way to spend your day in it when you're only making 10 bucks every 60 minutes. Sen så var Michelle och jag inne i någon annan random butik och köpte faktiskt matchande träningslinnen. För att vi tyckte om dem så mycket. Och den här kostade 45 kronor. Det är svart och neongrönt gul typ. Och sen så är det bara en fin rak skurning. Och så ser det ut så. Och för 45 kronor. Och den har också ilägg i sig, vilket är nice. Min bra sport på under. Så var den verkligen så himla värd. Det sista plagget jag har, det är superfake. Och jag vet det, man kanske ska köpa fake egentligen. Jag köpte det egentligen mest bara som en rolig grej till mig och Michelle när jag var ute i San Jose. För de kostade 14 kronor styck. Nej, men vi tyckte bara att det var en kul grej för att jag gillar verkligen rosa och hon gillar verkligen lila. Och då hittade jag de här, så då köpte jag dem för 14 kronor som sagt i en sån där liten butik. Så här ser de ut, så en vit t-shirt i storlek large. Den är inte vit, den är rosa. Som jag sa, med en röd Adidas. Och så ser den bara ut så. Sen dock efteråt insåg jag att den 1 är smutsig här bak. Alltså jag har tvättat den och det går inte bort. Och 2, de har liksom suttit fast ett random märke bara mitt på ryggen här. Men ja, 14 kronor är jätteskön att mysa runt i. Och så säkert lite kul att vi har matchande. Och typ det sista jag tror att jag har köpt är den här hårklämman som jag tyckte var fin, som kostade, det blir 5 kronor. Ja, den matchar inte mitt hår jättebra i och för sig, för att det är väldigt gult just nu. Men jag tänkte ändå att den kunde vara fin och lite naturlig liksom, eller naturlig, ja. Gud, jag hade ju typ bara kunnat stå här bak och filma hela tiden så hade jag inte behövt bryt mig. Vad bra. Hörrni, det här var nog allting för dagens video. Jag tror inte att jag har handlat något mer, vad jag kan komma ihåg i alla fall. Jag hoppas att nyktern var lite kul. Jag försökte ändå göra den lite roligare än vanligt. Så kommer det som sagt alldeles strax en vlogg som jag tror ni kommer gilla jättemycket. För den kommer nog innehålla mycket fest, kanske lite timbiter, lite sådana roliga grejer. Ge videon jättegärna en tumme upp om ni gillar Hauls och ni vill ha fler videos här från Costa Rica. Följ mig på Instagram om ni inte redan gör det. Emma Nogren heter jag där. Och prenumerera ni inte så får ni jättegärna göra det. Så ses vi, så får ni ha det så bra. Hejdå!